Vår barndom har ju varit väldigt bra. Jag var väl 4 tror jag när mamma träffade Patrik och sen fick de Nicole efter några år där. Och vi har varit väldigt tajta, det är precis som helsyskon har vi varit hela tiden. Varenda helg har vi nästan varit på tävlingar och meeting och varit iväg. Så jag och Nicole har tävlat mycket tillsammans. Men du som känner henne så väl, vad gillar hon mest? Vad är hennes intresse? Det är ju smink, kläder och skor. Nicoles liv innan olyckan var ju, ja, det var full fart, det var jobb och mycket smink och kläder och hår och ja, hon gick ju stylist och makeup så det var ju hennes intresse. Jag fick mycket förfrågningar om hjälp och fixa hår och fick även hjälpa Lars Wallin på en utställning han hade och det kommer jag ihåg, det var hon väldigt stolt över och glad över att få göra. Glufs, glufs, glufs. Ska vi pausa den? Vi får resten sen. Det här är ju så intressant för mig. Man säger, du säger, ska vi pausa den direkt så släpper hon. Hon är, alltså, det är hon så... har lärt sig, Nicole. Jag blev så imponerad av när Ofelia hade ätit klart. Då sa ju Nathalie, ja, nu är det klart. Då släpper Nicole direkt hinken i samma sekund. Och då blir man så här, what? Det är ju verkligen, hon förstår. Det känns också så tokigt när jag står och pratar med dig när du är här, Nicole. Jag skulle verkligen vilja fråga dig också. Att man vill ju liksom sätta sig på knä och prata med henne och visa henne att man respekterar henne och att vi inte vill göra någonting som hon inte är med på. Kommer du ihåg sista gången vi sågs innan olyckan? Ja, så kommer jag inte ihåg riktigt vad hon sa, men hon skrattade och var glad. Och sen sa vi hej då och sen körde hon. Så tog det inte många minuter från det hände. Man har ju den bilden i huvudet av honom. Jag stod där på gårdsplanen. Och så hej då. Det finns ju så mycket saker som jag skulle vilja prata med henne om och fråga henne om. Och bara kunna ringa henne så som man kunde förra. Det känns verkligen som en sån här sekundgrej som man inte kan... Ja, hon bara hade glömt att finna in och sprungit in en gång till så hade hon klarat det. And that's how you owe me. Even if you don't care, even if you don't know it yet, that's how you owe me. Even if you... Nathalie och Nicoles systerrelation är ju jättetajt, det märker man ju. Men det känns som att den här familjen har en stark, stark kärlek och sammanhållning. Och det tror jag är helt fantastiskt, både för Nicoles tillfrisknande men också för dem själva.